Hallå på er, kära tittare, kära följare. Nu är det så här att jag berättade i förra videon att jag skulle beställa hem lite grejer från Partykungen. Vilket har kom idag. Och jag tänker visa som jag ska testa i den här videon. Här har vi en chili hot. Och det är, ska vi se, karameller. Och sen har vi pastill någonting. Har vi detta. Salimiak. Salimiak chili explosion påse. Det är de starka grejerna som jag inte testar idag. Jag hittar inte så värst mycket, men jag tänker att det här är en liten början. Så att nu kommer jag göra så här att jag kommer testa de här två. Men jag har två saker till som inte är lika märkvärdigt, men som jag, för jag beställde även två andra grejer som jag inte har smakat. Och det är energidrycker som ni kanske har testat. Och då har vi till exempel den här. Har vi. Jag har inte testat den här till exempel. Och jag tänker att jag ska testa de här och dricka dem och se vad jag tycker. Och sen har vi här Red Bull Tropical Edition. Har vi då här. Så det är de fyra grejerna jag har. Och jag tänker så här, jag börjar smått helt enkelt. Utan jag kommer inte ge mig på alldeles för mycket. Utan jag tänker så här att. Tycker ni att det här är intressant och ni tyckte att jag ska fortsätta göra sådana här videor, så vilket jag tycker i alla fall är skitroligt, för då får man i alla fall testa lite grejer. Och just det här, de här starka godiserna, det kan ju liksom vara någonting. Det vet man inte. Så att, men jag tänker så här nu. Vi provar en av de här. Vi testar den här, gör vi. Får jag helt enkelt se. Kommer jag att svimma eller kommer jag inte? Eller kommer jag klara det? Det är ju frågan. Och som sagt, om ni har testat det här. Ja, det är som de här, ja. Läckerol. Det är som de här. Läckerol-grejerna. Då ska den här vara i chilismak. Explosion. Då får vi se då. Testa den. Nej, känner inget av. Det var ingenting. Allvarligt, det här var ingenting. Helt ärligt. Det var inget. Det var ingenting. Kan ju ta en till bara för att jag vill bevisa. Det var ingenting. Fy fan vad svagt. Helt vett. Frågan är om den här är likadan. Det är frågan. Se vad duktar. Ser ut sådär då. Sådana här karameller. Sen är det så här också att det mesta var ju slut på Partykungen. Var det ju. Så därför kunde jag inte ta så mycket heller. Sen ska jag helt vara ärlig och säga att jag vet inte vad det finns för sidor när det kommer till det här. Det är det man vill inte hålla på. Jag vill inte ta alldeles för mycket heller. Det är ju det. Så är det ju. Ja, det var ju ingenting för fan. Det var ju ingenting. Då testar vi den här då. Chili hot.
Får se om det här är en lika besvikelse där med. Så får jag bara punktera. Men jag undrar varför jag ser svettig ut. Så är det för att jag var svettig när jag kom in för lägenheten. Så det är därför. Så det har ingenting att göra med det här. För det här var ingenting. Så får inte för någonting. Nej, det här var ingenting. Nej. Det var ingenting. Nej. Det var ingenting. Nu är det något barngodiset där. Asså. Alltså visst, jag känner ju att det här... Jag känner ju själva styrkan, det gör jag ju. Men det är inte så att jag sitter och bara... Det är inte så. Fast den här var lite... Om jag ska jämföra, då menar jag ju styrka i starkhet. Då var ju den här lite bättre, för den kom i slutet. När man hade tuggat ut och allt det där. Då kommer det efter smaken på den här. Så den här var ju sådana för bättre än den här. Det här var absolut ingenting. Det här var absolut ingenting i styrka alls. Det var ju bara som att suga på Läkerol för fan. Då ska jag sådana valera den här poäng. Det var inte... Alltså återigen... Återigen. Det är inte så starkt så jag sitter och flåsar som en liten flicka. Det är inte det. Men den här eftersmaken kände jag nu. Då kom det. Men det var helt okej ändå. Det var inte så att jag inte klarade av det. Och nej, jag kommer inte köra ner allt i burken i halsen. Det kan ni bara glömma. Det är bara patetiskt. Det tror man att man är något liksom. Det... Salt 0,1 gram, varav sockerarter 61,3 gram, kolhydrater 94,5 gram. Mm. Nej, men då var den här mycket bättre i, när det kommer i styrka och lite, alltså stark styrka. Den andra var ju bara förskräcklig, den var ingenting. Då så. Då lägger vi de starka sidorna åt sidan och över till dryckerna. Jag funderar på vilka jag ska börja med först egentligen. Jag tror jag börjar med Red Bullen. Faktiskt. Och nej, det här är inget samarbete med Partykungen och liknande, utan det här är bara något jag valt själv att vilja göra. Så det här är ju egna grejer som jag har beställt. Allting behöver ju inte handla med samarbeten och jag är inte ute efter att ha samarbeten heller. Men sen skulle jag få den förfrågan så tar man det då. Men som sagt. Tycker ni vidden som ska fortsätta med det här och testa starka grejer? Eller det behöver inte bara vara starka grejer. Det kan vara vanliga godisar. Det kan vara vanliga snacks. Det kan vara vanliga allting annat. Kommer förslag i kommentarsfältet då. Så att jag vet det. Och tycker gärna att jag med uppknappen om tyckte att den var bra. Nu är det så här, det här är bara saker som inte jag har smakat och testat. Därav så tänker jag, ja men då kan jag väl likna göra en video och dela med mig och betygsätta vad jag tycker. Så kanske någon där ute har testat de här. Då kan ni gärna droppa det i kommentarsfältet också på samma veva. Ja, den här var god. Var den. Här var den. Tropisk smak. Jo. Livar upp kropp och sinne. Ja, det ser de ju i varje jävla Red Bull-burk. Jag blev, det här var god faktiskt. Det är inte så ofta jag dricker Red Bull eller energidryck överlag, men den här var fan god faktiskt. Och jag tror inte att jag har druckit den här i alla fall. Jag känner inte igen den i alla fall. Men oavsett så var den bra. Ja.
Sorry. Mycket bra, mycket bra. Och nu har vi den här. Bara bilden säger nog en hel del, men ja. Regin Total Body Fuel Melon Mania. Mm. Det blir intressant det här, vet du. Ja. Vi testar. Vi testar. Så får vi se. Luktar gott i alla fall. Gör det. Fy fan. Mm. Helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Hörrni, jag tror att jag bryter där. Tror jag. Jag har som sagt testat allting. Men för att för att göra en återblick. Om jag ska betygsätta här nu. 1-10. Så säger jag väl att den här var en 4. 3 i styrka när det kommer till stark grejhet. Den här kommer väl 5-6 i styrka. Och då får jag tänka att jag har ätit väldigt mycket starkt. Har jag gjort. Så att det här var ju ingenting för mig. Eller det här var ingenting jämfört mot vad... Det här var ingenting, helt ärligt. Så den får en 5-6. Sen att den var goda, det är en annan sak. Men... ja. Och då kommer jag över till dryckerna då. 1-10. Och den här Red Bullen får faktiskt en 10. För den var jävligt god. Det var den. Jag ska inte ljuga för dig. Det var den. Helt enkelt. Och sen den här sista då. Som jag håller på att dricka nu. Jag måste faktiskt säga att den får... Mm. En 8 faktiskt. Den här var helt okej. Okay, men det var också inget jag skulle dricka 24-7. Utan den här var... Alltså någon gång ibland kanske. Men som sagt, det är inte så att jag dricker energidrycker regelbundet. Utan visst, det är någon ibland när man är på affären. Och man inte vet vad man vill. Man kanske vill köpa någon dricka till det man ska äta på kvällen eller så. Då tänker man bara, vad fan ska jag dricka till då? Då händer det bara att det slinker ner Red Bull eller vad fan som helst. Helt enkelt. Men, som sagt, vill ni ha fler liknande videos där jag testar saker. Och det behöver inte vara starka grejer, utan det kan vara vanliga godisar också, vanliga snacks också. Så vill jag veta det genom att ni skriver det i kommentarsfältet. Har ni testat något av de här grejerna, skriv gärna då också vad ni tycker om dem. Helt enkelt. Och sen får ni gärna tips om ni vet någon bra hemsida där man kan beställa sådana här grejer. För som sagt, jag har ingen koll. Jag vet bara Partykungen och Matsmart. Det är bara de jag vet. Jag har fan att det fanns någon här typ godisfabriken eller något, men jag vet inte. Men kommentera nedanför återigen så att jag vet. Tryck gärna på tummen upp knappen. Prenumerera gärna på den här YouTube-kanalen. Om inte du redan har gjort det. Och dela den här videokanalen överallt. Så kanske fler hittar hit. Vem vet. För också så här. Når vi 150 prenumeranter. Eller 200 prenumeranter. Så kommer jag antingen en 24 timmars livestream. Eller 12 timmars livestream. Och den streamen kommer jag i sådana fall ha. När jag har fått min nya dator. För den jag har nu är ju klappkass. Helt enkelt. Som sagt. Och nästa video tror jag blir när jag har spökjakt för mig själv faktiskt. När jag sitter och håller på med mina appar, tänker jag. Är funderingen. Sen vet jag inte när jag ska spela eller live igen, men jag tar det när det kommer helt enkelt. Hur som helst, jag älskar alla.
Hoppas ni har en fortsatt trevlig måndag. Så ses och hörs vi. Hej hej!